Jag säger mycket varmt välkommen till Tegera Arena. Pucken är släppt. Första perioden är igång. Ja, den där passningen är ju lysande. Skott strax över. Oj! Mediaplattformar, sociala mediaplattformar alltså, så har ni chansen. Oj! Pang! Bom! Swish! Säger det! Oj! Ja, det kändes som att det där målet var det första för säsongen, jag vet inte. Hon är inte den som sitter. Oj! Oj! Efter tekning så smäller det bara till. Och det är 6 sekunder kvar. Var kom den där ifrån? Klimasova. Oj, oj, oj! Amy stöter på lite patruller där. Hello Elsa Åberg. Och så blir det! Och med målet. Här är det. Persky. Kaptenen för Leksand stänker i 2-1. Ja, hon får stå ganska fri där inne i slottet framför Skodova. Men ja, backarna och försvarsspelet var väl inte riktigt där AIK ville att det skulle vara. Afby lyckas inte riktigt. Istället AIK då. Nej, då vänder de igen. Maloney gör det där. Maloney! Inte mål, va? Nej. Men gistas, ja, det var inte Maloney, det var ju Radova. Har fått sin största hockeyuppfostran i TV. Här kommer Leksand och utökar. Tack, säger man för den passningen till Sunnes Grillfors. Hon enkelt stänker upp pucken i nättaket bakom Skodova. Ja, nu ställer man till det lite grann för sig själv. Efter bytet och då kommer Af Bjursson! Skickar dit 4-1 i numerärt underläge. Ja, det där var inte riktigt vad AIK ville. Det var, man ställde ju till det lite grann när man skulle byta spelare och alltihopa detta. Då passar Leksand på att sätta lite press och Matilda Af Bjur är inte sen nogen att visa sig och ja, stänker dit sitt fjärde mål för säsongen. Det vill sig inte den här fredagskvällen för AIKs del. Vilma Nilsson bara konstaterar kaptenen när hon skickar in pucken i Leksandszonen att nej, det gick inte den här kvällen heller att kunna plocka poäng.